Det här är en batteridrill. Den brukar stort sett till att borra med och till att skruva in skruva med. Då ska jag sätta in en bitsholder. Och en bits. Så skruvar jag in en skruve. Så kan jag ta ut bitsholderen och sätta in en borr. Så, kan jag börja.